går inte utanför dörren med den där. Bestämmer för fan inte du. Jo, det gör jag. Flynn! Så jävla skit i mitt hem! Jag fick ett telefonsamtal igår från Pervin. Hon bor där nere i Raqqa. Hon ville ta kontakt med en svensk polis. De har skickat en man till Sverige för att utföra ett terrorattentat. Vem då? De kallar honom för resenär. Alla är ju skitsnygga. Om man åker ner dit får man gifta sig med en sån där, tror jag. Fuck, jag vill här ens. Om du ljuger för mig så kommer jag döda mig själv. Men först skulle jag döda Latifa. Och sen dig. Du har ju sagt allt jag vet. Alltså lyssna på mig, det är så här det funkar. Det är ingen jävla resebyrå. Om du vill att jag ska hjälpa dig så måste du hjälpa mig. Du måste jobba för mig. Du vill att jag ska spionera. Du driver henne för hårt. Fast hon har bara mig. Hon kommer ringa igen.